上村。Och är du lite sånt eller? Kommer du muta dig själv? Ja, det håller jag mig om. Jag kommer landa i huset längst bort. Åh, så fint berg alltså. Du, jag tror att vi är helt ensamma här. Alltså, Bero, kan du inte stänga din dörr? Håller jag med. Ja. Jag har inte sett en enda.
Kom, är det en liten ananas? Kulliga eller vanliga? Eller? Ja, jag hörde det. Jag tror att han är här borta. Någonstans. Ja, jag också. Yes, han är här inne. Ja. Jag såg han. Ja. Nu kanske han. Hans teammate kommer typ döda mig. Nej, Lukas, det är en bredvid, det är en bredvid, bredvid, bredvid. Lukas, bredvid!